Ios damlaget. Hur länge har du spelat för Ios, Maja? Detta blir min fjärde säsong. Hur känns det att spela för Ios? Det är jättekul att spela för Ios och i år känns det som vi har ännu mer motivation att verkligen ta nästa steg och komma till slutspel och få ett nytt tränare, så det är jättekul. Vad är det bästa med Ios, tycker du? Det är en väldigt bra sammanhang i hela klubben. Och alla känner alla och det är många som hänger här. Kommer direkt från skolan. När började du spela? Jag började spela när jag var 10 ungefär. Min storasyster spelade, så hängde man hemma till skolbasketen. Sen har jag bara kört sen dess. Vad roligt. Om du skulle försöka inspirera någon som inte spelade basket, hur skulle du inspirera dem då? Det är väl att lyfta fram det här med hur kul det är att faktiskt spela i ett lag och hur mycket det kan ge i vänner och upplevelser och hur mycket man kan stärka varandra. Och sen ju, tycker jag självklart att basket är en väldigt rolig idrott där det har många komplement och man måste vara duktig på både försvar och anfall. Tack så jättemycket, Maja.